Statsminister Ulf Kristersson och USAs president Joe Biden har träffats i Vita huset. Och på agendan stod naturligtvis Sveriges NATO-ansökan. Vår utsända Emily Svensson var på plats. Vad var det viktigaste som sades, Emily? Jag var på plats i ovala rummet när Ulf Kristersson mötte Joe Biden och de höll ett kort anförande båda två och pratade lite grann om hur viktigt det är att Sverige snart går med i NATO. Men efteråt när jag pratade med Kristersson själv här också så framkommer det att det är nog själva mötet som är det viktigaste. Att bara visa upp att man ses och hoppas att det ska sända en politisk signal om hur viktigt det är för USA att Sverige ska gå med i den här försvarsalliansen. Ja, precis. För Biden har nu bjudit in två svenska statsministrar. Först Magdalena Andersson och nu alltså Ulf Kristersson. Vad är det för signaler det sänder till omvärlden och till Turkiet? Ja, jag var på plats förra året också när Magdalena Andersson stod i Rosenträdgården med Biden och ingen trodde kanske att vägen mot NATO skulle vara så här krånglig för Sverige då. Och idag så hoppas man ju att det här mötet ska sända en väldigt stark signal till Erdogan kanske framförallt, men Turkiet och Ungern som ännu inte har godkänt Sverige för att komma med i NATO. Och man har ju haft lite som en deadline Vilnius nästa vecka 11 juli då NATO-toppmötet ju startar. Men tiden håller på att rinna iväg. Så knäckfrågan då, tror du att Turkiet och Erdogan själv bryr sig? Svårt att sia om vad Erdogan tänker såklart, men det är klart ändå att ett sånt här möte att Biden bjuder in Kristersson, det kan spela viss psykologisk roll i ett sånt här skede, säger bedömare. Det är svårt att säga som sagt, men även under torsdagen, alltså imorgon, så kommer ju också Tobias Billström som också var med i Vita huset idag att möta sin turkiske motsvarighet tillsammans med Stoltenberg i Bryssel. Så det rör på sig, det återstår att se nästa vecka var det här leder. Och hur var då stämningen mellan Biden och Kristersson? Och kanske också om man jämför, du var ju på plats som sagt när Magdalena Andersson och Biden träffades, liksom om du jämför. Ja, men jag tror det fanns lite anspänning förra året. Man visste inte riktigt var det här skulle leda. Även Finlands president Niinistö var ju på plats då. Man ville kroka arm bokstavligen och visa en enighet. Idag i ovala rummet så var det två avslappnade herrar skulle jag säga som höll det här korta anförandet och ville trycka på de nära banden mellan Sverige och USA. Hur man delar många demokratiska värderingar pratar man bland annat om. Och efteråt så höll ju Kristersson en egen pressträff på svenska ambassaden i Washington. Sa någonting spännande där, eller vad var det mest spännande kanske man ska fråga? Han sa att han har fortfarande hopp om att Sverige ska bli NATO-medlemmar inför Vilnius nästa vecka trots att det är så kort om tid. Jag försökte fråga honom om F-16-stridsplanen. Det har pratats om att det är en illa dold hemlighet att USA kan sätta press på Turkiet genom att sälja de här F-16-planen. Men det vill inte USA göra, eller senatorer i USA göra, innan Turkiet sagt ja till Sverige. Men Kristersson vill inte riktigt gå in på det. Han sa att det är någonting mellan USA och Turkiet, bilateralt mellan dem, inte något för Sverige. Jag frågade honom också om det skulle vara aktuellt att sälja Gripen istället till Turkiet. Det hade aldrig förts på tal, sa han. Det var ingenting man hade tänkt på. Och sen så hade man också talat om stödet till Ukraina, grön omställning och teknologi mellan USA och Sverige. Men som sagt, det viktigaste här, det var the meeting is the message, som en presssekreterare uttryckte sig. Det viktiga är att synas och visa enighet här och som ett sista upplopp inför Vilnius nästa vecka.
Och hur nöjd verkade då Kristersson med att mötas och synas med det som kallas för världens mäktigaste man? Men han var mycket nöjd, uttryckte han, med mötet just för den här slutspurten och visa den här enheten att man nu vill ro det här i land. Så det har varit ett intensivt möte och nu fortsätter han vidare mot Bryssel också och de här toppmötena i nästa vecka. Och tack för att du var på plats där, Emelie Svensson, vår utsända i USA. Läs mer om det här på aftonbladet.se. Nu tackar vi för oss.